Tja, jag heter Anton. Och jag heter Ludvig. Och välkommen till 24 dagar med Sportfiskeskolan. Vad har tomten kommit med idag då? Det ska vi nog kika. Stora gäddjiggar. Perfekta för spinnfisket på vår höst. Pappa och jag är 25 cm, kommer i 10 olika färger. Men Ludvig, om du fick välja en färg, vilken skulle du välja? Klassisk abborrfärg. Själv skulle jag välja gäddfärgen. Det här är 2016s nyhet och det här kommer garanterat hamna in i min draglåda i alla fall. Ja, det kommer göra i min också. Och priset för den här är 89 kronor. Det var allt för idag. Nu ska får vi se vad tomten kommer med imorgon. Thank you.